varmt välkomna till kökets middag. Idag ska vi grilla fläskkarré. Och till det kommer jag servera en krämigt god vitlökssås, en god sallad och vitlökskroketter. Karrén kommer jag marinera i en härlig marinad och jag tänkte börja med den. Jag har valt lite olika härliga kryddor till min marinad och jag har i spiskummin, paprikapulver, vitlökspulver, oregano, torkad timjan och lite cayennepeppar. Och det här rör jag bara ihop med rapsolja och sen lägger ner köttet så att det får ligga och dra. Och det får gärna dra en kvart, 20 minuter innan man lägger det på grillen. Fläskkarré tycker jag är en fantastisk detalj. Den är ganska fettsprängd, men det ska man inte tänka i negativt, för det är en väldigt bra smakbärare skulle jag säga. Och har man ingen grill hemma så kan man steka det här i stekpannan precis som vanligt. Det blir lika bra. Ska vi göra den här busenkla vitlökssåsen. Och då har jag crème fraîche, jag kommer ha i majonnäs, riven vitlök, finhackad persilja och sen kommer jag i lite citronsaft och rivet citronzest. Superenkelt, supergott och passar till det mesta. Den är fantastisk och så enkel. Nu är det dags att grilla. Nu går vi ut. Det doftar magiskt här. När man grillar karré så behöver man inte vara rädd för att köra på den hårt. För den är så fettsprängd så det kommer ändå bli så här härligt, mört och saftigt. Om det slår upp lågor av oljan och marinaden så är det bara att flytta runt dem lite grann tills det lugnar sig. För om det skulle grillas i eld så blir det liksom en bäsken, icke-angenämn eldsmak. Och det vill vi inte ha. De här karréerna som är ungefär så där tjocka grillar ungefär 3 minuter per sida. Det borde räcka. Maten är klar, bara redo att servera. Och vill ni göra det här, då hittar ni receptet på köket.se. Önskar er en strålande dag. Hej då!